Kan du röra ett öga åt gången? Fan, konstigt. Kan jag göra det? Ja. Jag har ingen aning om det. Hej, hej! Välkomna till min kanal här på YouTube. Det här är Ufosxm. Det här är Kim Power. Det är Kim Power. Idag har inte jag några glasögon på mig, men alltså, vad konstigt. Vi har bytt ansikten idag, det är jättekonstigt. Typ när vi vaknade upp så var våra ansikten bytta. Jag fattar inte, varför ryckte jag på axlarna när jag pratade där borta? Baby, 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 ah! Jag är Justin Bieber. Baby, baby, baby. Jag är en bebel! Gud vad söt jag är. Det är jättesöt. Det var söt! Bebis! Hur låter den bäver? Låter väl baby, baby, baby. Så det är Justin. Alltså, det är jättefint. Stackars puggen. Jag är hemskt monster. Wow. Varför är du så jävla sur för David? Jag är jätteledsen. Ni som följer David på Instagram fattar något skämtet. Vad händer liksom med munnen? David. Vi var en speciella familj. Nu kan jag knasa igång på mig. Babe, baby, oh, like babe, babe. Shit, vad pinsamt. Apple. Jag hatar den också. Du hör, ooh. Stopp. Alltså den är helt sned. Kvack! Alltså orkan. Kvack! Vad händer med dina tänder? Kvack, kvack! Kolla på dina tänder. Okej, okay, ja. Du ser ut som morgon och Tobias. Ja. Jag ser ut som morgon ju. Bebis. Usch. Alltså du ser ut som en sån här tomte i sån här gammal julserie typ. Eller någon vetenskapsman med jättestora ögon. Så kolla i förstoringsglas. Mm, du är jätteäcklig. Nej. Alltså vad äckligt det är! Titta på mig, jag tittar ansiktet på mig, vad äckligt, oh shit. Lägg av, det är så äckligt. Vad äckligt det är. Ibland försöker man kolla ut vad det är som händer. Varför har jag brännsår i huvudet för? Oj då. Vad hände med ögonen? Jag gjorde det själv. Kan du röra ett öga åt gången? Fan, konstigt. Kan jag göra det? Ja. Jag har ingen aning om det. Är det inte talang? Prova igen. Men jag kan ju inte se själv. Jo. Nej, för att när jag gör så här. Alltså du. Varför är det så? Hur gör du det? Det är en dold talang jag har. Jag hade skett att göra det. Alltså det är pinsamt här. Så kan du. Fan, det var ett och gången det gått. Oh! Jag orkar inte, jag gråter. Nej, men det kom in ett finger på mig. Ja, det ser, visst det är kul. Det ser ut som en alien på mitt ansikte. Min kropp här ser ut som en alien. Ja, det ser så. Ja, nu får du välja ett foto. Jag sitter så här då. Vad är det? Wow! Shit! Det är det fula simmen som Lena gjorde, eller hur? Ja. Så här ser Kim ut när hon får se en melon. Haha! En melon! Tack för att ni har kollat på det här.
Det var jättekul att ni kom in och kolla. Ja, nu får vi se hur det blir. Hur fan ska vi kunna klippa upp det? Det är nog vettigt. Ja, ja. Ses i nästa avsnitt. Hej då. Kom in på Kimmys kanal och kolla vad hon håller på med. Hon ska också lägga upp lite Faceswap-grejer och Snapchat och fan det heter. Ja, vi ses. Hej då! Hej då!